ska vi i alla fall åka till två ställen. Jag har inte namnet på det i huvudet, men det ena stället är i alla fall ett kors i marken som ingen vet riktigt var det kommer ifrån. Det finns olika teorier om det. Det andra stället är en stuga, grunden från en stuga som finns kvar, som sägs vara hemsökt och var typ som poltergeistaktiviteter i. Och det var så oroligt så att de blev det där. Det är ingen som har kunnat bo där, och du åker busslast med folk dit och hälsar på, eller åker till det här stället och kollar på det. Sägs att det finns aktiviteter fortfarande, och om man tar någonting, en sten eller någonting ifrån den här grunden, då drabbas man av direkt olycka. Så det är busslaster som har kommit dit, och när de ska därifrån så startar inte bussen, och de här busschaufförerna är ju vana vid det här laget, så de brukar fråga om det är någon som har tagit någonting därifrån. Tydligen så är det alltid så att det är någon som har tagit en sten eller någonting ifrån den här grunden. Och när de har gått och lagt tillbaka den där, då har bussen startat igen. Det känns ju dumt att utmana ödet, men vi ska i alla fall kolla om det ger några utslag. Och sen har vi ju en ny vän, en liten medarbetare som vi har skaffat, som heter Boobuddy. Känner av EMF, han känner av värme, kyla. Tyvärr pratar han bara engelska, så kan inte engelska, så får vi försöka översätta. Och han interagerar, så han pratar hela tiden. Var 40:e sekund säger han någonting. Den pratar också utifrån, om den känner av att den blir rörd, så kan den säga att det kittlar eller att det blir varmare eller kallare. Och tanken är att vi då ska spela in för att se om vi kan få in någon EMF, eller förlåt, någon EVP på diktafon. Och speciellt vid den där husgrunden tror jag kan vara intressant. Sen finns det flera ställen här uppe som är hemsökta och som det sägs spöka på. Jag vet i alla fall något ställe till, men jag är inte säker på att vi kommer hinna dit. Vi har morgondagen på oss. Ikväll tror jag att det kanske blir för sent. Kanske hinner iväg. Saker som inte haft med förut, spirit box och EMF-mätare. Och nallen i sig har ju också EMF-mätare i sig. Så det blir en spännande helg. My
kör imorgon. Ja, det blir inte mamma i alla fall. Alltså jag tror inte det är så mycket. Eller vänta, det blir tvärtom. Nyktrast kör också. Heter de, säger de. Okej, kör då. Jag måste dokumentera lite så Peter får se när jag kommer hem. Peter var jättesur för han inte fick följa med. Jag får aldrig följa med på såna här roliga saker. Ja, den är lite svajig, annars kan man ha en skärbräda under om man vill flytta över den, men det kanske går jättefin bra. Jättefin spade. Mm. Ja, men vi har ju pratat om den hela dagen. Jag får spader! Ja, men i och med att det är svajigt under så är det inte helt lätt. Men... Jag är så gammal så jag får spader. Jaha, nu ska hon inte jag gifta sig få... heller. Nej. Det är ingen idé längre, man är så gammal. Jag börjar så. Jag börjar så. Smakar bra? Ja. Hälsa till Peter också. Hej Peter. Hej hej. Här är det livat i holken. De vill röka på alltså. Det är så. Nej. Kan inte... Vad håller mamma på med där egentligen? Jag vet inte. Hon har lite bråttom tror jag. Det kanske är det sista vi ser av hennes bil. Jo. Hungriga. Var? Ja. Nu är det. Jag kommer. Ja, nu kommer jag. Jag kommer. Smart ränna de har gjort. Mm. Jag tänkte på såna här kanoter som inka indianerna gjorde. Ja. Med en stopp som man urholkar. Blir det mörk. Nu spelar jag in här. Så hör vi sen på inspelningen. Om det är någon som vill prata. Oj. Nej. Svart.
Nu funkar den igen. Funkar inte din telefon? Nej. Plötsligt bara. Men är det någonting som tar kraft ifrån telefonen? För det var ju så här tillfälligt fel på min telefon också. Min blir det. Får du någon, något utslag? Kan det vara någon magnetism eller något annat som är... Jo, men då borde ju synas på din mätare. Ja, men det gör inte det. Inte än. Nej. Min blir det. Kan du prova att starta om den? Och är det någonting som påverkar den? Ingen aktivitet? Men man skulle ju vilja veta vem det är som har lagt hit det här korset. Och varför? Ja, det sägs ju att det, nu har jag inte läst så mycket om att det har bildats naturligt på något sätt. Men hade de inte... Det låg ju ett järnkors i botten här. Är det så det är? Ja. Okay. Men det växer aldrig över, utan det är liksom... Det blir aldrig övervuxet. Borde inte ett järnkors bara försvinna liksom i vegetationen? Ja, just det. Där står det. Mm. Det är inte så konstigt att det fälls av oxider och annat från järnet som på något sätt kontinenterar marken så att det kanske av den anledningen inte växer. Jag kan inte... Nej, det är bara en... Jo, nu! Det här. Nej, men det kanske var telefonen. Aha. Den kan reagera på telefonen. Ja, om du är en bit ifrån mig... Mm. För det var precis där den dog. Nu flipprar den. Ja. Här är det någonting. Ja, för det var ju precis här hon stod när hennes dog. Ja, här blinkade till den gröna och så vart upp nästan i orange ett tag. Inte hur, jag är inte van med den här, så jag vet inte hur, om det är på liksom decimetern, centimetern liksom på. Nej. Det borde ju inte vara det för att... Nej, för är det något, då borde det ju vara hela tiden. Men det kan, nu kan ju... ju min telefon också störa. Jaha, okej. Okay. Då stänger vi av, sätter den på flygplansläge bara. Så. Men det konstigt, jag har ju gått runt med den överallt så här. Ja, så den, det då ju... borde den ju ha reagerat på din telefon tidigare. Jag får se om den, nu är ju flygplansläge, nu har det ju lugnat ner sig. Är det någon här som vill kommunicera med oss? Ja, det tittar. Ja. Vill du säga någonting? Kan du berätta vad som har hänt här? Varför ni har lämnat ett kors här? Jag ska hämta ett kommunikationsverktyg till. Mm, gör det. Det är kul. Ja. Nu står jag precis här där det var utslag nyss. Är det någon som vill berätta någonting om det här korset? Inget utslag. Om du vill berätta varför ni har satt upp korset här så är det läge att göra det nu. Dras du till Jyrki? När man ställer frågor då får man ju också bruka med på utslag på den här anden. Bara. Ja. Vill du prata med Jyrki igen så kan du ge utslag på EMF-mätaren. Eller prata via radion. Historien bakom det här korset. Varför hamnar det där? Har det hänt någonting här? Någon som vill säga något.
Kan det vara din mamma som har dött här eller din älskade? Det ser man här, är det det här gröna? Kan du upprepa? Honom, sa jag. Honom? Är det jag som ska gå bort lite? Är det du som står? Mm. Eller är det dig han vill prata med själv kanske? Jag provar att gå bort lite. Se om du kan prata. Ja, men... Antagen? Vill du att vi kommer tillbaka hit senare? Bilar? Den vill att vi bilar hit sen. Han gillar kanske bilar. Ja, det var det jag tänkte. Jag har gått runt och tänkt att de kanske är intresserade. Tycker du om våran bil? Hund, sa han. Hund. Ja, det kanske var som du sa, en hund ligger begraven här. Men det verkar som det är två människor i alla fall. Vem är du då? Kan du ge oss ett namn? Om du ger oss ett namn så lämnar vi dig här. Hänglås. Det sitter ju några hänglås på den där mynt... Står ditt namn på hänglåset? Han förlorade. Han måste ha förlorat henne och barnet. Grå. Är du grå? Nu är han borta. Jag tolkar ju... Åh! Jag fick utslag! Jag såg inte det förut. Så tittade jag till på den så bara blipp! Ja, det var... Nu vart det utslag igen! Åh, oh, nej men det är telefonen. Det måste ju vara. Ja, det är det. Ja, då ger den utslag även om den är avstängd på flygplansläge. Jag tänkte, vad fasen! Du ser, nu kolla nu. Mm. Ja, precis. Det var det som jag fick. Du får fick ta den. Men som sagt, var någon kontakt har, verkar ju som att vi har det här. Ja, men någon grå. Och han ville inte berätta vad han hette. Precis när vi skulle gå så hör vi fotsteg inne i skogen. Men det påverkar inte den här just här. Vi hade stängt av allting. Och sa liksom att nu verkar jag lugna ner sig. Att mammas telefon startar och allting. Och då hör jag fotsteg här inne. Nu fick jag faktiskt blinka till. Här blinkar det till. Ja. Men nu har vi alla telefoner på. Så det kan vara... Telefonen. När jag närmar mig dig så där så var det... Det kan vara mammas telefon som är någon... Drar till sig någonting. Om vi alla är helt tysta nu. Ja, för hon har ju sin på. Min är också på. Men... Mamma, kan du vara helt tyst nu? Nej, men. Alltså, jag hörde så tydligt.
där, men innan är det ju väldigt... Är det spännande? Jag känner faktiskt... Ingenting? Blodtrycket ökat, det känns som huvudet håller på att sprängas. Ja, du är inte rädd för poltergeist? Nej, jag är väldigt spänd över det här. Lite rädd är jag, men jag tycker att det är spännande. Ja. Det är absolut inte. Hon offrar till poltergeisten. Ja, det här måste ju vara grunden. Och där borta var det som en mur, va? Ja, men det var som en grund där också. De kanske hade uthus. Ja, nej, men jag tror att det är en mur. Där är en sprucken sten. Ja. Ja. Den är helt sprucken. Här är det ju. Det är ju som en märke. Ja. Visst är det skumt att det bara är en glänta här liksom? Varför växer ingenting här? Här finns det också lite sten. Skumt. En glänta mitt i skogen. Och här var det ju helt avverkat då på den tiden när det här hände. Och sen har det fått växa upp efter de levde. Och så har det blivit kvar en glänta här som inte skogen har tagit över. Vi ska starta lite verktyg och se om vi får någon kontakt. Här stod stugan. Och sen var det ju en lagård någonstans här också ju. Där korna släpptes ut mitt i vintern. Så det syntes ner till byn här nere att korna var ute i snön. Och det var ju inte alls någonting som man gjorde på den tiden. Släppte ut korna mitt i vintern. Och det hände gång på gång att de vart utsläppta. Och i stugan så flög det saker och de fick hålla i tallrikarna när de åt. För tallrikarna vändes upp och ner. Och det var bänkar som for upp i taket och ner i golvet och sprack. Så, och de var rätt gamla de som bodde här. Så de orkade inte till slut med alla de här sakerna som hände. Så därför revs huset. Och en del av grunden har flytt, eller en del av... Virket har flyttats ner till byn, till ett annat hus. Där var det någonting, en liten mus. Titta, en liten mus. Så vi ska starta något av kommunikationsverktygen och se om det är någon aktivitet här. Det var ju några här och undersökte, tror jag, från Norge som sa att det fanns inte några onda makter kvar här uppe i alla fall. Men det kan ju vara goda makter som vill göra sig till känna. Okej. Nu ska vi köra igång lilla Bobody i det här poltergeisthuset. Ska vi se om han har något intresse för den här killen.
Tänkte den kanske vill leka med nallen. Eller så gillar den inte nallen och vill få bort den härifrån. Nej, den kanske är upptagen med nallen här borta. Lek med nallen om du vill. Eller ta bort den härifrån om du vill. Det blir varmare, sa de. Hur kan det bli det? Ja, det är konstigt. Det blir ju svalare. Det är ju om den energin är nära nallen så kanske den känner av det. Vill du att vi ska gå? Har du fått någonting på EMF? Jag gick runt grunderna där borta, var det nu? Om det var liksom lagorn och sånt. Inget utslag, jag gick runt ganska mycket där. Ingenting så far. Är du närvarande här? Kan du ge utslag på det här? Hur är det med vädret? Påverkar det någonting? Det kan du göra. Eller... Och just det här med åskan. Ja, precis. Det borde ju också vara så här elektricitet och att den kan hämta kraft från det. Den kanske samlas någonstans för att träffa blixt. Mhm. Kanske försöker skrämma oss. Frågan om man heter Blixtgården. Blixtgården. Släng ut nallen härifrån om du inte vill att han ska vara här. Nu är det så hon berättade ju då. Britt-Marie berättade ju att det har ju varit någon präst här relativt nyligen som säger att det bara gått här nu. Mm. Ja, precis. Man vet ju inte riktigt. Men den som är god kanske också vill leka eller... Vill skydda. Ja, absolut. Ja. Jag menar 2016, om man kan tänka sig att det där är en sten man har tagit med sig och fått problem att lämna tillbaka den, ber om ursäkt, det är ju nyligen. Det är ju faktiskt nyligen, ja. Det stod ju nog mer siffror på den där stenen. Jag vill inte vet. Oj, nu sa den att det blev kallt. Du flyttar på det lite, jag vet inte om den... Och då skulle den känna av min värme? Skulle jag stråla ut så mycket då? Den sa att det blev kallt. Om man filmar med kameran så det står någonting på den här stenen, men jag vill inte flytta på den. Jag tycker det står väl... Det kan vara på norska om det är den här norska flickan som... Det står namnet på det här stället. Mm. Och sen står det datumet där. Så det är nog någon som har tagit med sig den för att ha som souvenir. Mm. Och nu är den tillbaka lämnad. Mm. Okej, det är namnet jag har. Vill du leka? Jag tänkte att den här skulle liksom flytta sig eller någonting. Den här stenen är lös. Kändes inte... Men det här har inte gett något. Det var kändes som mer att det hände saker där borta vid korset då. Mm. Halloj!
och sjåk. Den björn, har den någon symbolik eller är det bara... Det är en liten investigator, så han känner av EMF, han känner av värme, kyla och så pratar han. Han var 40 sekund så säger han någonting, så han försöker att få kontakt. Och så säger han, han säger till när det blir varmare och kallare. Är det vattenorder? Så då. Du gör inte det där själv nu då? Nej. Ja, det är samma principer som slag. Vann. Då leder det till vann. Ja, jag tror det. Det lugnar ner sig nu. Ja. Men det där ska tydligen funka väldigt bra på korset. Om jag har varit vid korset. Ja, ja, jag har varit på korset flera gånger. Men, ja. Jag gör ingenting. Så hon menar på att det kan vara en sån här currykors precis där korset ligger. Det lugnar ner sig. Mm. Ja. Vill du pröva? Ska jag bara stå här? Jag tar bilderna, Mille. Bara stå helt rolig och så ser man om man vinner att pendla. Du får inte påverka det med tanke. Så. Nej. Men den stannade själv också. Jag, den gick igång. Du kan prova att gå lite längre ner. Så stilig. Ja. Jag stod det på honom nu. Det är nu alla stirrar så då. Nej. Han är iskall. Mm. Ja, lite rörelse, men det är det lilla också. Men jag kände hur det liksom det ville gå. Ja. Och sen plötsligt så stannade man. Vad betyder det? Ja. Ja, det var väl ett hej då. Ja, precis. Jag är här, men hej då. Hej då. Nu räcker det. Så. Hej, men hej då. Ja. Nu rör den ju på sig. Den kan gå även så här fram och tillbaka. Ja. Ja, det är forskjellig betydning också. Ja, håller du helt rolig nu? Mm. Se om det är... År 80. År 80? Nej, det var de var tidigare bort härifrån. Alltså man vet ju inte vad man ska tro. Alltså om det nu är någonting som gör saker, varför kan den inte göra något när vi är här? Titta nu. Uh-oh. Uh-oh. Du håller helt still nu. Nej men... Jag har många släktar då som har... De är inte elaka, men... du, såna här andarna som finns. Nej, hon sa det, Britt-Marie, att det som är här har inte liksom, det är inte elakt. Nej, att man behöver inte vara rädd. Nej, jag gör ingenting, jag håller helt stödig och stöttar armen. Slå i kull nallen om du är inte, sa den. Oj. Så. Har den börjat reagera? Ja, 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 riktigt. Jag virkar väldigt sensitiv, men jag... Var med dig, Jag har många släkter som har... Har de sån här känsla för... Ja, finner vann och sånt. Ja, ja. Kolla. Det beror ju på hur öppen man är. Ja. Gröna ögon, har du det? Nej, blå, mörka blå. Är det någon som har gröna? Har du gröna? Nej. Jyrki? Grågröna. Grågröna, då är det du. Riktigt av den. Åh, jäklar. Ja, men är det några andra ting den reagerar på? Hur cool. Som jämfärd? Den reagerar på andra ting? Ja, jag vet faktiskt inte. För alltså, det är ju helt skumt det här med pendel. Det, man kan ju fråga pendeln olika saker så kan du ju få svar av den också. Hur får du svar? Klänningarna, sa han. Om man stoppar upp pendeln och så frågar man, vad är jag? Om den då pendlar från sida till sida så är jag pendlar från sida till sida. Och så håller man still, vad är nej? Och så börjar den snurra runt, då är nej runt. Och då kan du börja fråga frågor. Jag är spänd på om du avtar eller om Som med dig. Fordon. Nu kanske den gör något med våra bilar. Det var den så plötsligt.
Jag har inte gjort någonting. Ja, där i korset, nej, det var väldigt min tydligt. Telefon hoppade ifrån. Jag fick ingen signal. Det var svart. Ja, båda våra telefoner bara dog. Ja. Har... Frågan om det är din telefon. Jag har faktiskt ett här, men det kan vara din. Mamma, lägg ifrån dig din telefon så... Men här är det aktivitet. Är det det? Då har vi ju startat någonting här nu. Grönt, lite på. För här är ju full spruta på närvaron. Det är tre... Sällsynt. Inte släkt. Men, han var han men det, den är tydligen känslig på telefon. Ja, ja. Ja, det kan ju vara den. Det här kanske var min mammas telefon. Som är. Slå i kull nallen om du är här. Nu blev det svag signal. Graven, sa han. Men det står ju en sten där uppe med en konstig symbol på. Ja, det är någon konstig symbol på den. Nu försvann närvaron. Var det bergkristallet eller? Ja. Ja. Men man kan använda en ring till exempel. Och knyta ett hårstrå ner till en vigselring. Men det var ju konstigt. Hur kan det bli så där? Ja, den har samma funktion liksom. Coolt. Ja, det stämmer. Ja, och nu försvann allting bara. Den slutade och det här, ingen närvaro. Nu hade du sagt att ni har fått tillräckligt. Nu ska man ta paus. Det där ser jag inte där. Jag tänkte den skulle slå i kull nallen eller någonting. Då kunde jag ju tro på att det verkligen finns något här. Slå i kull, ja. Ja. Den känner ju också om någonting rör den. Då säger den till. Och då har jag spelat in det på diktafonen där. Så jag kommer analysera allting när jag lägger upp det på datorn. Graven var det sista den sa. Kämpeskål. Och bergravning sa den förut. Vad sa du? Per Kramni. Jaha. Ja, alltså finsk? Jag tyckte. Ja, den pratade om jag är också. Finsk. Den pratade, alltså via raden sa den någonting om ponny och sånt där. Som ja. Att de längtade efter en häst. Var de här selängs? Du måste ta reda på om de har haft en häst här. Var det selängs? Nu känner jag att den är något som bara ja. Titta. Beväger. Mm. Från sida till sida. Ja, de har bytt ord från vänster. Den kanske beskyddar den där stenen som någon har tagit härifrån. Ja, blir du arg om någon tar en sten här? Ja, det får man inte göra. Vad sa, hörde du vad nallen sa? Nej. Jag tyckte den sa, did you touch my hand? Ja. För den känner ju rörelse, vet du. Någon har försökt att röra den. Jösses. Sen beror det tydligen på vilken energi människor har. Ja, pratar du med nallen nu? Eller vill du komma igenom i Ghost Radio igen? Mm-hmm. Vill du leka en lek? Ja. Ja, men kanske han, hon som skyddar området vill göra det. Mm. Den försöker ju locka fram olika reaktioner. Men hur är det med språket då? Liksom, hajar ja, det är ju det. Vi vet ju inte riktigt hur det här med språket funkar. Nej. Men de använder triggerobjekt som nallar och dockor och sånt. Gick det lika länge då som sist för att stoppa? Nej, men det är som att det kommer i pulser. Ja. Mm. Jo, men det är väl kanske så att det rör sig någonting här. Och liksom ja. Ja. Känna in. Ja. Det är liksom karvat in en fyrkant så det känns ju som... Vad är det liksom? Det är kanske där ponny ligger. Ja. Ponny? Ja, den sa ponny. Ja, men den har ju släppt ut korna här ur lagorn. Och Ritamäken, en finngård på svensk sida. Där ska det vara en fyrkant som värnesymbol i stein. En vanlig... Ja, alltså ja. På Lebiko där är det ett kors för det jag finner. Jaha. Rita Mäki har en fyrkant som guiden där säger är
värnesymbol för den gården. Jaha. Alltså, ja, men det kanske är skydds... Ja. Du menar varnings för att skydda sig själv eller för att det är någonting där? Det är väl en respekt. Eller, ja, värnesymbol är att det är respekt för någon.